Halloj på er allihopa, det är dunder med er. Och nu har jag grymma nyheter. Nu kan ju Fandros Fury in form, nej tyvärr fortfarande inte vara shiny. Men 2091, vi har fått en 100%. Jag hoppas att du också har fått det. Jag hoppas att vi kan få en till 100%. Du vet gärna, lämna en like. Gå jättegärna in och prenumerera och tryck på klockan, så ni inte missar såna här fina, fina avsnitt. Johans Pokémon Go, yes, på Instagram och på TikTok. Där finns jag med. Nu är det dags. Välkommen till ett nytt avsnitt på Johans Pokémon Go. Det händer, alltså det är nu, alltså det är klart, Christian är uppe i, kolla här nu. Hur känns det, hur känns det? Bra. Känns det bra, jag förstår det. Alltså stort, stort grattis till Christian, ni kan skriva i komment. Jag gjorde det där för just det samma dagen. Du gjorde det samma dag efter avsnittet eller? Ja. Nice, och grattis, ni får skriva i kommentaren, grattis till Christian. Och nu ska vi dra första raiden. Då är det så här underbart att som sagt det är 4 raids, jag har tur att det är det. Ibland kan det bara vara en, ibland två, ibland tre. Och som bäst så kan det vara 4 stycken här, så det är helt, helt, helt underbart. Fandros, Furion form som sagt, kan inte vara shiny, men vi hoppas att det är någon bugg nu så att vi kan få en shiny. 80 sekunder kvar, där har vi 9 personer, det här kommer gå galant. Go, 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 där är vi igång! Jag drog in faktiskt bara med istyper, det är is och rock som gäller alltså. 19 personer blev och det här kommer ju gå... Ja, väldigt, väldigt snabbt. Ja, det kommer gå snabbt, snabbt, snabbt. Easy. Easy, easy. Riktigt, riktigt bra. Vi har alltså shiny luck Articuno. Det är alltså 3003 i CP. Det är riktigt, riktigt fint. Nu hoppas vi här att Christian här som gick upp till level 40 kan få något, få någon fint, vad säger man, present här. Alltså han kan få, så kan få en 100% ja. Så det skulle vara någonting. Där är vi, revi över halvvägs. Åh, oh, min shiny Weavile, den. Den är stor fara. Nice. This shit has focus blast. Ja, ja, ja. Men it's det over. Här. Men det är lite glass cannon Weavile. Den skadar väldigt, väldigt mycket, men nu ska vi se här. Ja, den överlever inte en attack. Den var ju supereffektiv också. Kom igen nu, Bertick. Okay. Och där är väl faktiskt klart. Och nu är det så här, ring, det är inte lika kul att ta ring när man inte kan få shiny. Alltså det blir inte samma effekt. Vi fick lite vänskap där. 9 rare candy. Det var, du ska bara klicka. Ja, jag tänker vi kör en icke-cirkel nu. Alltså vi värmer upp med en icke-cirkel. 16 bollar, 2091. Kom igen, hoppas att Christian också kan få någonting. 2045. 2037. 20, ah, synd, ingen 100% till Christian. Nu ska vi se här, Golden Razz. Var det någon som fick något bra då? Nej, jag vet inte. 2091. Det är 2045. Ja. Ja, vi fick samma, nice. Och det här att den åker åt sidan, det är ju alltid lika roligt när den gör det. Där får vi excellent, den var på sidan hur länge som helst. Åh, så hoppar den, okej, vi ska se. Kan vi få in en snabb där, attackera den, hinner vi få in en min, nej jag tänkte ta en min excellent, men då är det risken att den blir nice som den blev nu. Och så hoppar den ut igen, den är ju svårjobbad alltså. Nu ska vi se. Där är jag, great. Kom igen, då tar vi bara 3 enkla skak. En. Oh, great. Vi hoppas John att du kan få den här. Så det är många som kämpar. Åh! Oh! Där fick jag den alltså. Tack för 3 Excel Candy. Det är garanterat som sagt. Det är så himla trevligt. Jag tror jag nästan mer Excel Candy än vanlig god. Alltså Candy. 12, 15, 10. 33 vanliga och 28 Candy Excel. Och nu har vi flera raids kvar. Nej! Synd. Och jag vill bara säga, jag ska ju öppna boxen också. Och då har vi chans att få shiny gibbel. Och det vill ni inte missa. Okay. Då hoppar vi in och nu är det väl dags den här gången. Alltså, vi måste ju få en 100% i någon av de här. Alltså. 5 stycken, vi kör fortfarande på gratis pass, det är perfekt. Är det någon här som kommer få 100% i? Ja! Ja, det är bra. Tagga. 6 personer just nu. Go. Nu är det dags. 3 rare candy. Hoppades på 3. Eller hoppades på 12 rare candy. Ska vi ta ring eller? Kan det gälla någon tur eller? Ja, ni som vill ta en ring så tar vi ring på 5 sekunder. Eller om 5 sekunder. 5. 4. 3. 2. 1. Go! Go. Jag fick shiny! Nej! Shiny! Men
fick i alla fall bättre IV nu när vi körde ren. Så det är nice. Ska du vända dig? 2079, det är bra. Det är bra. Jag var jättedålig. Jag fick 2059, det är inte så bra. Critical, det där kallar jag snabbt alltså. Riktigt, det var 3 candy XL. Men du har? Nu har jag 31 candy XL och 36 vanliga candy. Ja, grattis till dig, grattis att du fick den. Squirtle, shiny Squirtle som du håller på och vill utveckla. 11, 15, 14, okej. Volt Switch och Focus Blast. Jag skulle föredra elektriska attacker. Jag tror man vill ha Volt Switch och Thunder tror jag det är. Som Thunderous kan lära sig. Jag fick lite information här att Thunder är faktiskt, jag vet inte, alltså Thunder ska inte vara den bästa. Jag fick lite information här att det var fler som hade fått Thunderbolt. Så jag tänkte att vi ändrar det här på min 100%iga. Så mycket man kan välja där, så vi går in på Charge och så ändrar vi Thunder till Sludge Wave. Hur många TMs kommer vi slösa? Thunderbolt, okej, okay, nice, eco snap. Volt Switch och Thunderbolt, de här attackerna föredrar jag. Det här är riktigt fint. Och alltså jag är väldigt sugen på att börja power upp den här. Är ni också liksom taggade på det eller då får ni skriva det. Lucky, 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 lucky. Nej, nej. Vi struntar i ringen och kan det ge mig någon tur, någon tur. 2051, det är inte bra. 2086, det är bra. Det är väldigt, väldigt bra. Det ska vara 98% i. Och självklart åker den åt sidan, alltså. Där lägger vi in den. Excellent, nu tar vi ett kast. Oh, great, okej. Ja. Kom igen. Några bollar kvar, alltså vi har många bollar kvar. Där får vi en attack, var det? Är den inställd? Nice va? Ja, men vi tar ett kast, varför inte? Den kan ju alltid bli critical. Vi hoppas på det, nope, tyvärr inte. Så ja, och så varför? Jag låser inte ens i excellent. Vad håller jag på med alltså? Och vi får den på nice. Det är därför, jag vet vad jag håller på med alltid. Alltså det är såklart, såklart. Tveka inte en sekund här. 3 candy XL. IV:et kommer vara så där 14 11 14 11 14 12 12 har vi ju. Bite och Thunderbolt. Där har vi Thunderbolt på direkt. Nice. Och 34 och 39 där i candy XL och candy. Nu är det dags att ta boxen här alltså. Jag tänker vi går lite till en lampa. Jag glömde faktiskt bort att ta med mig min lampa. Det är bara, det är ju så ljust nu mer, men nu börjar det bli lite mörkt. Nu ska vi se. Gibbel och den kan bli shiny. Kom igen. Nej, ingen shiny, men IV:et då, 455. Jag vet inte om det är bra eller inte faktiskt. Och det gör det, ja det gör det spännande, det är roligt ibland när man liksom inte vet. Ibland är det skönt att veta, och ibland inte. Och vi får den. Det är säkert flera som vet vad det är för IV, men jag vet ju inte. Fyra, ingen XL där, 455. Och 12, 11, 14, tyvärr. Ska vi se. Är vi redo att gå in nu då, eller? Kanske redan? Wait, I need to run away. Okej. Ja, nej, men jag hoppar in då, så, men det löser sig. Nu hoppas jag på 15 eller 12 rare candy. Alltså det skulle vara otroligt om vi kunde få det. Och 3 rare candy. Ja, vi ska ta en ring. De som vill ta en ring här för att få lite tur här med IV. 15 bollar. Ni som är redo. Okej, 5, 4, 2, 1, go! Kom igen då. Det här ger tur. 2078, det är bra. Och jag fick 2075. Så det är ju bästa för mig idag. Ja, jag tror att han fick 10-10-10. Fick du 10-10-10? Det är det liksom sämsta man kan få. Hejdå, ha det jättebra, gött. Kul att raida med er. Nice. Aha, så Christian kanske har fått det sämsta IV:et som går. Det är ju lika sällsynt som 100% i. Åh, du fick den, så nu ska vi ta en titt. Vi ska ta en titt på IV:et här. 3 candy XL här ju. Riktigt fint. Ska vi se här. Ja, det är så här. 11, 10, 10. Ja, 11, 10, 10. Vad fick jag då?
Ja. Okej, okay, vi kollar. Är det helt okej? Okay? Flying stuff. Oh my god. Are you kidding me? Hoppas vi på nice. Kom igen. Nähä. Great. Nope. Såja. Där ja, nu fixar vi excellent. Och nu blir det dags. Och vi har en skak. Och vi har två. Och vi har tre. Och där får vi den. Och det hände också. Det gillar vi. Jag fick den på sista bollen. Åh, får du på sista bollen. Med 1% kvar på telefonen. Med 1% kvar på telefonen. Alltså, det snackar vi alltså. Tre Candy XL. Riktigt bra. 37 Candy XL och 42 vanliga Candy. Jag älskar det här att få Candy XL mycket, mycket lättare nu. 15-15-12. Det här är... Ja, det här är riktigt... Ja, den här är jag nöjd med. Ägg. Whopper. Det enda som är bra med det här är att vi kanske får lite mer Candy XL. Det är ju många som evolvar den här och då power, eller liksom powered upp den framförallt med Candy XL till level 50. Ja, men det är... 2 kilometer ägg, vad ska man säga? Åh, allihopa som... Lämna en like. Gå in och prenumerera, tryck på klockan. Varför inte om ni har den möjligheten? Instagram och TikTok, det är Johans Pokémon Go. Gå in och kolla. Om ni gillar det så följ mig jättegärna där. Alltså liksom oddsen. Alltså bara att jag ska få en 100% till. Det ska ju mycket till. Och helt ärligt så blir jag ju gladare hellre om att. Vad ska jag säga? Jag blir gladare i alla fall att ni. Det är bättre liksom att ni, så vill jag säga. Det är bättre att ni får en 100% istället för att jag ska få 2 styckna. Eller hur? Det är liksom, vi måste dela med oss. Jag hoppas verkligen nu att som inte jag fick en 100% att du fick en 100%. Allihopa, vi stannar. Nu får ni ha det jättebra. Kom ihåg att ni är bäst. Det är så kul att ni tittar. Jag tycker det är så kul att raida, snacka, raida, fånga. Det är helt underbart. Ha det bra, ni är bäst. Tja då.